Vi ska på galapremiär här på Saga i Stockholm för kanske en av höstens hetaste filmer, nämligen filmen om världsstjärnan Tina Turners dramatiska liv. Filmen heter kort och gott Tina, What's Love Got to Do With It, och vi ska in och mingla med alla kändisar. Men det är Erika och vi tar henne redan innan de kommer in på premiären. Mm. Hur är det nu med premiärer och sånt där? Är det här någonting som verkligen intresserar dig? Den här filmen intresserar mig storligen, absolut, annars kan jag inte vara här. Du gillar Tina Turner? Jag gillar Tina Turner och sen så... Den här filmen berör mig ganska mycket, så säger jag inget mer om det, så får ni väl läsa vidare i alla veckotidningar. Ja, och här inne på biografen är det fullt pådrag och kändisarna bara flockas i klungor här inne. Och jag har i blicken fått in Alice Timander som faktiskt är en av de vanaste vimlarna här i Sverige. Alice, hur länge har du hållit på att vimla på premiärer? Ja, 50 år. Oj, där kan man verkligen snacka om vana vimlare. Ja. Vad tycker du om den här premiären då? Är det någonting med riktig stil och klass? Ja, det tycker jag är en bra inramning av Tina Turner, ja. Yes. Ja, nu har jag hittat nästan kvällens mest anskrämliga anslag, får man kalla det det? Absolut. Du tycker själv att du ser för hemsk ut, eller? Ja, vi satsar helt enkelt på att bli valda till Sveriges sämst klädda kvinnor. Kvinnor också, för den sakens skull liksom? Ja, tutunut, det är väl damer. Är ni? Kan vi få kanske någon liten bild på er hela så vi får se hela utstyrseln? Verkligen stilfullt måste jag säga. Eller vad säger du själv? Vem är designen? Det är moi. Det är du själv. Absolut. Och du då? Vad gör... design. Ja, och vad gör du med hela den här saken då? Vad jag gör? Jag är med här. Det är lilla syster. Ja, Anders S. Nilsson. Ett långt inslag i hela den här premiären. Ja, just. Vad anser du om lokal-tvn? Ja, det är väl bra. Det är det bra? Bara det görs bra så är det bra. Ja, känner du till TV City? TV City? Ja. Nej. Det är det Stockholm, är det samma sak? Nej, det är det inte. Det här är äkta lokal-tv till bästa kvalitet. Kalas. Ylva-Maria Thomsson, vad ska den här utstyrseln betyda? Att jag är lite taggig idag. Vad har du Dominika då? Ja, det vet jag faktiskt inte. Hon ligger väl hemma och... Ja, ikväll. För ikväll så har jag tagit hand om min pojkvän istället. För er tittare som inte vet vad jag står och pratar om så var det faktiskt så att på Jurassic Park-premiären så stod Ylva, Maria och Dominika och var väldigt intima med varandra. Mm. Ja, ungefär på det där sättet faktiskt. Ja, det var mysigt. Man börjar ju undra lite. Ja, det är en liten flört sådär. Tina Turner, vad tror du om henne? Jag tänder mest på hennes musik och hennes ben. Hennes ben. Hennes ben, de är fina. Jag tycker det är fantastiskt av en 50-årig dam att ha en sån läcker kropp. Alltså. Ja. Det är fantastiskt, imponerande. Jag hoppas jag klarar av det jag med. Ja. Men det är jag inte säker på. Förfallet sätter in tidigt. Doktor Alban, ja? Vad tycker du om Tina Turner? Ja, jag vet inte. Förut tycker jag hon var bra, jag vet inte nu. Är hon en bra sångerska? Hon är duktig på scen. Jävligt duktig på scen. Ja, den här filmen då, vad tror du om den? Det är därför jag kom hit för att kolla och se hur det blir. Nej, jag sparar ju 60-70 spänn, det vet du. Jag är så fattig så att jag måste spara pengar. Nu får du inte smita undan här. Nej. Jaha, är det här din nya look? Va? Är det här din nya look? Nej, det är ingen ny... Jag har alltid glasögon när jag tittar på tv och... Jag satt precis ostbågar i halsen. Varför sitter du? Ja, det är väldigt... Det är informativ tv som pratar väldigt mycket om lokalt, vad som händer i Stockholm, vad man kan göra i nöjesvärlden och så att jag tycker det är jätteviktigt. Bra att lokalt tv finns. Vad tror du om den här filmen då, Tina Turner? Jag var i Los Angeles när den hade premiär och missade den, tyvärr. Den också? Och jag blev, den och Jurassic Park, det var de jag missade, jag såg två andra filmer. Men jag ska bli jätteglad, det ska bli jättekul att få se den här filmen. Gillar du Tina Turner? Det gör jag, mycket. Otroligt duktig artist och sångerska, jag vet att hon har dramatiskt livsöde bakom sig, så det ska bli kul att se den här filmen. Ja, hoppas att du tycker om den då. Tack! Okej, vad tror du om den här filmen då? Gillar du Tina Turner? Ja, mycket. På vilket sätt? Sångerska? Som sångerska. Jag känner henne bara som sångerska. Ja, okay. Så att, det ska bli väldigt roligt. Synd att hon inte spelar själv. Ja, jag kanske ska ställa mig så här lite så syns vi båda två. Så vi är på samma längd. Ja, jag tycker synd att hon inte spelar själv. Det hade varit ännu roligare. Ja, vadå? Du gillar inte sån här fake... Jo, det vet jag inte. Jag har inte sett filmen. Jag hoppas att du tycker om den då. Ja, okay. Då får jag vara. Tack. Ja, nu tror jag att det är slut på kändisar här på Tina Turner-premiären. Så nu ska jag och min kameraman Jan gå in och sätta oss och se på filmen. Och jag tror nästan redan nu att jag kan rekommendera den till er där hemma. För jag väntar mig mycket utav den här filmen.